Om du är en bra polis, då vet du vad du vill, va? Vill du kanske inte att allt går rättvist till, va? Då vill vi ju detsamma, och då är saken klar. Vi vill att det ska vara lag och ordning åt din var, fadderullan dig. Men om du granskar lagen så finner du rätt snart att sånt är konstigt, vridet och inte riktigt klart. För vem är lagen skriven och skriven utav vem? Ja, titta i fyllhäcken om du kan hitta dem, fadderullan dig. Du tjänar inga pengar, du har ett taskigt knog. Men det är du inte ensam om, det förstår du nog. Det gör ju nästan alla i Sveriges långa land. På vilken sida står du? Det frågar man sig ibland. Fadderullan dig. Men du går där med din lilla batong, det gör du ju rätt bra. Men om du suttit på kåken någon gång så fattar du vad jag sa. För om man har suttit på kåken någon gång så lägger man om sin stil. Och kanske rånar en banksalong och tar sig en liten stil. Fadderullan dig.